Vi ska nu alldeles strax göra en ganska kort meditation där du kommer att aktivera Reiki i dina egna händer. Du kommer att aktivera just den energifrekvens som är personlig för dig och som du är redo att arbeta med. Det finns mängder av olika tekniker av Reiki och det finns mängder av olika energifrekvenser. När du går en kurs till exempel så kopplar din lärare upp dig mot sin egen energifrekvens som hon eller han är redo att arbeta med. Skillnaden här under den här meditationen är att du kopplas upp mot din egen energifrekvens. För alla har förmågan att hela. Och Reiki, ja, det är ingenting nytt. Det har funnits lika länge sedan som skapelsen själv. Och alla kan hela. Alla är födda med Reiki inom sig. Ja, även de som inte tror på det. För vi alla har ett ljus inom oss. Och Reiki, det återställer din inre harmoni och balans. Och är universums harmoni och balans. Reiki är ett högfrekvent ljus, ett antimateria. Och det här yin och yang, det är så viktigt att vi har balansen med. Så låt oss nu börja. Lägg dig eller sätt dig ner. Blunda och andas med djupa, långsamma andetag. Andas in genom näsan och låt utandningen vara en passiv rörelse ända ner i magen, ända ner i här. Andas in och andas ut. För varje andetag du andas blir du mer och mer avslappnad. All stress försvinner för varje utandning du andas ut. Och lägg nu båda dina handflator vilandes uppåt mot dina knän eller dina lår. Och fortsätt att andas. Ljusets alla änglar är nu med dig under hela den här meditationen. Ärkeängeln Rafael och Mikael står också bredvid dig. Och ljuset själv, universums helande kraft, är med dig. Tänk dig nu att du lägger all din uppmärksamhet på vänster handflata. Och mitt i vänster handflata så lägger du märke till en vit blomma. Hur ser just din vita blomma ut? Är det en lilja, en vit ros eller en lotusblomma? Kanske en prästkrage? För varje andetag du andas så växer den här vita blomman som du har i din vänstra hand allt större och större. För varje andetag du andas du in vitt helande ljus. Och det här vita helande ljuset som du nu andas in förmedlar näring till den här vita vackra blomman som du har i din vänstra hand. Lägg nu märke till om du kan känna en svag känsla i din hand. Kanske av en värme, vibration, pirr, kyla eller kanske en vindsusning, en pust. Det blåser. Fortsätt att andas och registrera långsamt din känsla.
Den här känslan kan kännas som en svag känsla, men acceptera och registrera vad du känner och du kommer att känna mer. Du ska nu lägga all din fokus på din högra handflata. Och även där mitt i din handflata så börjar en vit vacker blomma att slå ut. För varje andetag du andas så andas du in det här vita helande ljuset. Och blomman blir allt större och större för varje andetag du andas. Och hela du omsluts av vitt helande ljus. Och din blomma blir allt större och större. Och lägg nu märke till även här i din högra handflata. Kan du känna värme, vibrationer, kyla eller pirr, eller någon tyngd? Registrera nu vad du känner och upplever. För det här är din känsla av Reiki. Din egen personliga känsla av Reiki. Och den kan förändras. Reikins upplevelser och känslor förändras allt eftersom du utvecklas i Reiki. Fortsätt att andas med djupa, långsamma andetag. Och jag ber dig nu säga de här orden tyst inom dig själv. Kära ärkeängel Mikael, jag ber dig sätta mitt ego åt sidan. Jag ber dig koppla upp mitt hjärta mot den rena gudomliga sanningen. Och jag ber om ett starkt andligt beskydd av det vita helande ljuset. Kära ärkeängel Mikael och Rafael, jag ber att få aktivera den renaste och starkaste reikin som jag just nu behöver. Och lägg sedan dina händer på ett ställe på kroppen som du börjar tänka på, där du känner att här behöver jag ha en aktivering av Reiki. Kanske kan du känna hur värme börjar stråla ut genom dina händer. Oavsett vad du känner eller upplever, så aktiveras nu helande och renande reiki-energier till dig själv som du just nu behöver. Och du kan när som helst flytta dina händer och byta position. Och när du är klar sätter du ihop dina händer i gassho och säger tack reiki, tack reiki, tack reiki. Och du kan fortsätta att aktivera reiki hur länge du vill. Det spelar ingen roll om du håller händerna på en och samma position, för reikin är smart och den vandrar alltid där du bäst behöver den. Fortsätt nu din aktivering av reiki och låt ditt gudomliga ljus växa och lysa inom dig, för du är en varelse av ren villkorslös kärlek.